Hejsan och hejsan och välkomna till sjukstugan. Nu ska jag ta någon sån här covid-19-test här tänkt. Det ser ut så där. Det är flera stycken tester i den. Och den innehåller då en bricka av något lag där man ska ställa ner det här provröret. Där ska man hälla i denna vätska, denna vätska i den här. Så det ska man hälla i provröret. Toppspinne. Och här är själva den här som man doppar vätskan på. Den kommer jag öppna alldeles strax. Men först ska man topsa näsan i. Man ska stoppa in topsen 2,5 cm in i näsan. Och så ska man röra runt i den på i ena näsborren och sen ska den sitta i näsborren en stund. Och sen ska man göra samma procedur på den andra sidan. 200 cm från näsborren kant. Slem och celler ska samlas på den där. Vrid toppspinnen 3-4 gånger. Lämna toppspinnen näsborren några sekunder. Upprepa samma förfarande med samma toppspinnen i den andra näsborren. Sen ska man placera den i provröret. Men man ska hälla i den här vätskan först i provröret. Så då ska man öppna den. Det var innan någon vätska stod det. Och de fick inte vidröra varandra till de här två, men de vet inte varför. Nu har man i. Ja, det är vätskan som finns här då. Ja, finns ingen mer där. Ställer vi den där. Där ska man kunna tydligen kasta i vanliga hushållssoporna sen. Och så är det pila på grejerna vad man ska sära på. Så vi följer väl instruktionerna. Det är också skräp. Så ser den ut. Inte så rolig kanske. 2,5 cm. Det var nog det där. Snor kommer. Det var inget roligt. Nu ska man stoppa ner den i den där. Ja, fy fan. Vad stod det då? Behöver mjuk spetspinn handtag. Nej. 2,5 cm, det tror jag att jag gjorde. Lämna toppspinnen näsborren några sekunder. Ja, det gjorde jag inte då. Upprepa samma förfarande med samma toppspinnen i den andra näsborren. Placera toppspinnen med provet i provröret. Vrid nu toppspinnen 3-5 gånger. Lämna toppspinnen i buffert i en minut. Ska man vrida den? 3-5 gånger. Vad händer om man vrider för mycket då? Det verkar konstigt. Ja, men det är väl bara för att man ska blanda i det där ordentligt då. Då har vi gjort det. Usch, vilket kladd. Just det, sen ska den vara i där en minut va? Den är i buffert i en minut. Då sätter vi igång en timer här. Timer. En hel minut. Så. Måste väl sen då. Och när man har gjort det, då ska man trycka ihop provröret med fingrarna och avlägsna så mycket av lösningen som möjligt från toppspinnen samtidigt som du drar ut toppspinnen. Släng sedan toppspinnen. Sätt på locket på provröret. Se till att kittet har rumstemperatur. Ja, det har ju legat här så det har väl rumstemperatur.
Den här ska man öppna när den där har... Det är klar, ursäkta rapen. Öppna på så tar ut testkassetten. Lägg testkassetten på ett jämn plan yta. Varning, när testkassetten har öppnat måste den användas omedelbart. Vänd på provröret och droppa ner 3 droppar av provet i provbrunnen S genom att lätt trycka på provröret. Varning, se till att det inte bildas luftbubblor i provrummet S. Shut up. Då är du klar. Luftbubblor i provbrunnen. Okej. Okay. Kan vi öppna den där? Eller? Nej. Vi ska göra det här först. Läs brukanvisningen så blir det bra. Då ska man klämma ihop provröret. Och försöka dra ut så mycket vätska som möjligt. Det gjorde jag. Och så ska man sätta på locket. Så. Sätter vi den här lilla teststickan tillbaka där den var. Så. Då ska vi kunna sprätta upp den där. Det var sån här hack man öppnar i. Det är första gången jag gör det här så. Nej, det fanns ingenting på den här. Ja, den var upp och ner. Så ser den ut. Jag tror de flesta har sett dem. Tror jag. Jag har sett dem på bild i alla fall. Lägger vi den där. Och så skulle vi... Vänd på provröret. Sätt på locket på provröret. Vänd på provröret och droppa ner 3 droppar fortfarande. Där är S. En. Två. Tre. Så. Sen ska det här bara kastas då. Så, nu är det ni där. Och då är det så här att det ska ge utslag. Resultatet visas efter 15-20 minuter. Varning. Efter mer än 20 minuter kan resultatet bli felaktigt. Det förbrukade kittet kan slängas i det normala hushållsavfallet i enlighet med gällande lokala föreskrifter. Tolkning resultat. Positivt om det är 2 streck antar jag då. Om det inom 15-20 minuter framträder 2 färglinjer. En färglinje i kontrollområdet C. Okej, ja, det är 2 där ja. Och en färglinje i testområdet T. Är testresultatet giltigt och positivt? Varning, resultatet kan anses vara positivt oavsett hur svag färglinjen är i testområdet T. Kan resultat ska anses vara positivt oavsett hur svag färglinjen är i testområdet T. Okej. Okay. Ett positivt resultat där utesluter inte samtidigt infektion av annan orsak. Nej, någon form av shit har jag åkt på i alla fall. Men då ska vi sätter vi på timern här igen då. Sätt den på 15 minuter nu då. Då ska vi vara inom den marginalen. Innan de där börjar framtiden nu i alla fall. Men vi pausar en stund, får vi se resultatet istället. Ska vi köpa det? Ja, säg så länge. Blåbärssoppa är gott, men den är krasslig. Nu har timen slutat så att säga, så... Det har gått 15 minuter och nu kanske har gått 16-17 minuter. Och det jag ser på den här så kallade provet då. Då är det bara den ena som är markerad på C är ett streck.
Men jag tolkar det som att det skulle vara två sträck. Jag är ute och cyklar då. Jag har lagt allting i förpackningen redan. Om det inom framträder. Man är blind på ögonen. Två färglinjer. En färglinje kontrollerar om jag kan se och en färglinje testar om det är T. Är teströret giltigt och positivt? Jag har bara ett på C och inte på T. Och det är inte en svag det där T-utrymmet. Så jag har åkt på mål jävla bondförkylning eller så är det vinterinfluensan eller vad det nu heter. Så här ser testresultatet ut. Det är bara en övre på C där som är markerad. Det betyder att jag inte har covid i alla fall. Utan det är nog bara en helt vanlig influensa eller förkylning. Var vi krasslig nu sen i söndags då. Jobbade måndag, tisdag. Jättedumt. Var vi krasslig då också, men jobbade för mig själv där på hela måndagen. Träffade inga andra människor i alla fall. Tisdagen. Ja. Träffade några människor, men jag hade ansiktsmask då. På grund av att jag måste göra en läkarkontroll för min tunga behörighet på körkort, så måste lämna sin sista december för att jag ska få behålla tunga behörigheten. Så då var det tyvärr ett läkarbesök då. Men ja, jag hade ansiktsmask då på mig. Och jag hostade inte då i alla fall på morgonen när jag var där. Så. Sen halva dagen jobbade jag hemifrån där på tisdagen då. Men nej, det har inte varit roligt att vara så här förkyld och dan så att säga. Det är inget roligt. Men det är jättefint väder ute nu. Nu har vi fått snö igen och sådär. Ja just det var viktigt att man skulle snyta sig också dessutom. Många gånger innan man tar det här provet. Det här ser provet ut fortfarande då. Så jag har inte åkt på det här covid i alla fall. Så då har man inte fått det än. Vad ska vi säga mer? Vi kan säga det är 23 december idag, så vi önskar alla en god jul och ett gott nytt år då. Ja, god jul i alla fall. Kanske blir en video till innan nyår med någonting. Så jag kan visa hur det ser ut utanför här. Ja, men det var allt från mig. Så här ser jag ut när jag är sjuk. Så ja, gillar läget. Man kan inte alltid vara snygg. Eller jo, det kan man. Jag är ju det. Säg så. Hej hej. Fin liten vinterskrud ute. Du behöver plåga inne. Men ja. Jo inte. Killevippen.